Hej och välkomna till oss, familjen Lindbom. Och här sitter vi med våra buntar papper. Mm. Ja. Kan ni fundera på vad det är för papper? Precis. Jo, så här är det. Att, innan vi börjar, vi har en jättesnorig bebis som ni undrar. Vad det är som låter? Ja, så det kommer att låta. Ja. Så är det bara. Men, det kommer ni höra under hela bloggen, men ja. Försök inte att lyssna på det. Nej, lyssna på oss. Ja. Jo, i alla fall. Vi har ju som sagt, vi gifte oss för lite mer än ett, 14 månader sedan nu eller vad det är. Det är 14 dagar. Ja, 14 dagar. 14 år sedan. Helt ja, plötsligt. Det, nej, ja, 14, snart 14 månader. Ja, precis. Snart 14 månader sedan. Och på vårt bröllop då hade vi en... ett häfte. Ja, precis. Där allas namn stod. Placerat på bordet. Ja. Och i det häftet så hade vi lite olika papper. Ja. Och där hade vi lite visdomsord och... och ett gästblad. Ja. Som folk då fick fylla i om de ville. Vi tvingade inte någon till någonting på vårt bröllop. Man behövde inte ens vara med på lekar eller någonting om man inte ville. Men man fick göra vad man ville. Sen hade vi även en gästbok. Som ser ut så här. Den är skitful. Så att vi kommer att läsa vad folk har skrivit på gästbladen. Vi kommer att berätta vilka det är. Vi kommer inte gå in så jättedetaljerat på vem det är. Utan vi kommer bara berätta liksom vem det är som har skrivit det. Så att ni vet vem det är, så att vi inte bara sitter och läser och så bara så här, vem är det som har skrivit det? Då berättar vi vem det är och vad de har för liksom connection till oss. Om det är en kompis till Sara, släkting till Sara eller tvärtom till mig då. Och vi kommer läsa varannat blad. Så först då läser jag ett gästblad, sen läser Sara ett visdomsord. Så att vi läser liksom, så att jag sitter och läser igenom alla mina och sen läser hon igenom alla sina, utan vi läser varannat. Det blir så torr i halsen. Precis, och där får vi jättemycket kaffe. Men i alla fall, jag ska börja med ett gästblad. Så jag drar ett gästblad. Och då är det Jeanette. Vi kommer inte att berätta efternamnet, jag ska säga det på en gång också. Vi kommer inte att läsa efternamnet, utan bara förnamnet. Och det är Jeanette som har skrivit det här. Och det är då min mamma, dvärgen kallar vi henne överför. Och då är hon är då 57 år, hon bor i Ljungaverk. Hur känner du brudparet? Och det är då att jag är hennes son då. Hemligheten bakom ett lyckligt äktenskap. Bråka aldrig om pengar. Hon är alldeles rätt. Skit med öppen dörr. Ett roligt / härligt minne du delar med bröllopsparet. Så många så det är svårt att bara säga ett. Den bästa stunden denna dag. När Sara beskrev vad Gabbe skulle ta med sig till en öde ö. Och jag kommer inte att berätta vad det var. Det kan ni glömma. Det kan ni fundera på. Skriv i kommentarerna. Den som skriver rätt, den kan skriva till att den människan hade rätt. Ni kan få gissa hej vilt i kommentarsfältet. Jag lovar. Och sen är det... vad är det bästa med bröllopsparet? Och då har mamma svarat. De är mina... för att det är så att min mamma ser alla som är i våran familj ser hon som sina barn. För vi är sådana att vi tycker man ska ta hand om varandra ordentligt. Och inte bara bry sig om vissa, utan man ska bry sig om alla. Så, då läser Sara ett visdomsord. Till Sara och Gabriel. Ja, det hoppas alla kan, men ja. Ni är så söta tillsammans, speciellt när ni ler. Här är några råd. Kom alltid ihåg att vara sams innan ni lägger er. Och aldrig sluta skratta när ni är glad. Jag önskar er många lyckliga dagar och nätter tillsammans. Många lyckönskningar från Maria. Och det är min brors tjej. Ja. Ja. Det är det. De bor inte här. Nej. Var bor de?
I Storvik. Ja, de har flyttat. De har flyttat ja. Härifrån. Varför har jag visst om sol? Det var det jag satt och blev där på mig själv. Vi får se, det kan väl hända att det kanske ligger... Jag tycker jag har väldigt mycket papper där. Så att, ja. Ja, vi märker, i så fall skickar jag bara ut så här. Nästa gästblad är från Lotta. Och det är Basses. Ja. Det kommer komma två. Också min bror. Det kommer komma två namn på B som ni kommer blanda ihop. Eller vad det är. Ja. För det gjorde vi. Nej, det är min brors tjej det också. Fru. Ja, fru. De är faktiskt gifta ja. Också. Och då, hon är då 51 och kommer från Hofors. Och då, hur känner du brudparet? Min mans lillesyster. Hemligheten bakom ett lyckligt äktenskap. Älska, glömma och förlåta. Ge varandra egen tid. Ett roligt, härligt minne du har med bröllopsparet. Ett vackert bröllop i en fin kyrka. Få träffa alla nya släktingar. De här har ju vi faktiskt inte träffat först på bröllopet. I alla fall inte jag. Nej, Sara har ju, men inte jag. Så vi har liksom inte haft någon. Det är ett tag sedan innan det också. Ja, det var många år. Ja. Ja. Det var kul att man kom upp. Den bästa stunden på dagen. Att två härliga ungdomar blev man och hustru. Tack för det. Tack. Det där värmde. Två ungdomar. Ja. Med grå skägget. Och lönnfet. Vad är det bästa med brudparet? De har äktenskapstycke. Trevliga, varma personligheter. Personer, ja. Tack för den. Den här vill jag knappt läsa. Men... jag tar en till här då. Ja. Ni är så söta tillsammans. Speciellt när ni är sura. Kom alltid ihåg att pussas innan någon går eller kommer hem. Innan ni somnar. Och alltid däremellan. När ni är perfekta för varandra. Jag önskar er all lycka i världen. Många lyckönskningar från Jeanette. Mor, svärmor. Ja, det är ju alltså min mamma. Hon beskrev sig själv här. Ja. Nästa är ifrån Johan. Och det är min bror. Och jag ber om ursäkt för hur han skriver redan. Han är då 38, han kommer från Ånge. Hur känner du brudparet? Bror typ. Hemligheten bakom ett lyckligt äktenskap. Busa ofta. Göka oftare. Var snälla, utom i sängen. Säg förlåt när ni varit dumma. Vara ärlig. Var ärliga, förlåt. Ett roligt, härligt minne du har med bröllopsparet. Blant. Bästa stunden på dagen. Tell them. Ser du inte vad det står? Nej, faktiskt inte. När vi gökar när vi kommer hem. Sen har vi gjort ett kryss. Giftet målet då då. Ja, okej. Okay. Han har gjort mig alldeles hårig på bilden han har hittat här också. Jaha. Vad är det bästa med bröllopsparet? Brudgummens bror. Att ni är så jävla vrickade. Tack. Ja, det var min bror. Han är alltid lika trevlig. Då tar vi till visdomsord. Ja. Ni är så speciell tillsammans. Speciellt när de har gift sig. Kom alltid ihåg att pussas innan ni ska sova och aldrig slåss när ni är osams. Jag önskar att ni är lyckliga i alla era dagar. Många lyckönskningar från Frida. Mm. Och det är min systerdotter. Hur gammal är hon? Inte en aning. Men ja. Nu ska jag säga här. Den ena är född 2005 och jag tror det är 2 år emellan. Ja. Men ändå, man kan ha mindre än 10. Ja. Ja. Oj, ursäkta, det kliar lite i näsan. Ja, något sånt. Så det tycker jag är lite gulligt. Ja. Att man skriver. Mm. Att barnen skulle skriva så här, det var jag inte alls beredd på. Så jag var jätterörd när jag läste det några dagar efteråt. Ja, hon börjar ju hem så. Ja. Då tar vi nästa då. Och det är Leffe.
Eller Leif heter han i Ödland. Och det är Saras andra bror. Mm. Och han är då 48, kommer från Storvik. Hur känner du brudparet, bror till Sara? Hemligheten bakom ett lyckligt äktenskap. Lyssna på varandra och framförallt var inte rädda för att säga förlåt. Ett roligt minne du delar med brudparet. En ljummen kväll i Ljungaverk. Lyssna till Ljungarockens underbara toner. Det bästa stunden på dagen när brudparet kom ut ur kyrkan och maten och lekarna och ja, hela kvällen. Vad är det bästa med brudparet? Glada och trevliga som bjuder på sig själva och är sig själva. Mm. Jag håller med. Ni är så gulliga tillsammans, speciellt när ni sitter bredvid varann. Kom alltid ihåg att respektera och lyssna på varandra innan ni gör något dumt slash säger. Och aldrig somna som ovänner när ni är osams. Jag önskar er all lycka i framtiden. Många lyckönskningar från Lotta. Och det är ju min brors tjej, Lasses tjej. Fru. Ja, fru ja. Ja. Det är viktigt det där. Sen har vi... Ja. Där var det någon granne som bankade i någon dörr. Det var inte det jag skrattade. Nej. Ja, nej, men fortsätt. Jaha. Och då är det Maria. Och det är ju då Leffes... eller Leif. Sambo. Vad sa du? De är gift då. Nej, sambo. Ja. Hon är då 44, kommer från Storvik. Jag vet inte, jag har faktiskt ingen, det har jag ingen koll på. Nej, får jag kolla upp. Ja. Hur känner du brudparet? Min sambos syster och hennes man. Ja, hennes man, det är du. Ja, just det. Men då är de ju dit, då är min sambo, för det har de skrivit här faktiskt. Hemligheten bakom ett lyckligt äktenskap. Att alltid se det som är bra med varandra. Ett roligt härligt minne du delar med brudparet. När vi träffades allihopa utanför Ljungarocken 2015. Bästa stunden denna dag. Första låten. När du Sara kom gående till Gabriel i kyrkan. Ja, för vi hade ju låten Paraply. Mm. Paraply. Vad är det bästa med brudparet? En god och gullig liten familj. Ja, för vi hade ju Vincent. Ja. Ja, ni är så fantastiska tillsammans, speciellt när ni är er själva. Kom alltid ihåg att slicka varandra i öronen innan ni ska sova. Och aldrig fuska när ni spelar spel. Jag önskar er att alltid vinna på lotto och att fixa ett syskon till Vincent. Många lyckönskningar från Kropp Sofie. Mm. Det är ju våran kära vän Sofie, ni från Sundsvall. Och fixa syskon till Vincent har vi gjort här då. Ja, precis. Så vi har ju uppfyllt, jag tror, alla kraven hittills faktiskt. Jag har stått på alla lappar. Många som gör de här grejerna har vi sett, eller det är många, jag har bara sett en som har gjort det här. Det är att man lägger egentligen alla papper i en låda och låser igen. Och efter ett år så öppnar man. Egentligen. Men nu har vi ju gjort det. Sen har vi Cornelia. Och det är ju en av Saras närmsta vänner och även Tärna på detta bröllop. Jag lärde ju också känna Cornelia då via Sara, så vi också blivit väldigt goda vänner faktiskt. Och hon är 25, kommer från Krokom. Och hur känner du brudparet? Saras bästa vän och Vincent gudmor. Ja, det är det ju också. Det är också vad jag vill säga. Hemligheten bakom ett lyckligt äktenskap. Att vara två och lyckliga. Är det roligt härligt minne du delar med brudparet? Blankt. Ibland kan det vara svårt att komma på. Det kan vara så mycket så att då måste man välja något bara. Bästa stund på denna dag, ingången i kyrkan. För hon gick ju efter Sara in i kyrkan. Sara var ju ledd av sin pappa in. Mm. Det
Jag vet, hon är lite småskadad. Ja. Hon är för rolig. Hon har ritat en bild här. Man kan, här. Det finns ett porträtt här där man ska rita av brudparet. Då har hon ritat mig och Sara. Och så har hon ritat tuttar på Sara. Och så skriver tuttar och gjort en pil mot brösten. Så att, ja. Vi älskar dig ändå. Ja, det gör vi faktiskt. Det, och, ja. Vad är det bästa med brudparen? Att de är precis exakt som de är. Ja, för vi är ju inga andra. Vi är ju oss själva. Och det har vi alltid varit. Då har vi till visdoms. Ja. Nu dricker jag kaffe nu. Ni är så mysko tillsammans. Speciellt när ni raptävlar. Och det är han igen. Kom alltid ihåg att prutta innan ni har samlag. Ni kan ju bara gissa vem det är som har skrivit det här. Och aldrig doppa tepåsen när ni kör bil. Jag säger det. Jag önskar er all lycka. Många lyckönskningar från brorsan Johan. Alltså, ja. Jag kommer sätta 18-årsgräns på den här videon, alltså. Det här. Ja. Herregud. Då har vi Lina, 19 år från Storvik. Det är Lotta och... nej, Lotta och Maria. Leffa Maria. Ja, Leffa Marias dotter faktiskt. Hur känner du brudparet? Sara är min faste. Jag har bara träffat henne en gång tidigare. Det var när Vincent föddes. Då kom de ju upp. Ja, ja. På morsdagen. Ja, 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 de var på morsdagen. Det är enda gången jag faktiskt träffade henne. Hemligheter med ett lyckligt äktenskap. Att ha roligt. Och det är faktiskt viktigt. Mm. Ett roligt slash härligt minne du delar med brudparet. När vi hälsade på Vincent. När Vincent var nyfödd. Det bästa stunden denna dagen. Alla stunder var bäst. Tack. Och hon hade riktigt, riktigt kul. Faktiskt. Hon hade varit riktigt roligt. Ja. Hon var den enda tjej som var så pass ung. Där. Ja. Mm. Och ändå hade hon riktigt kul. Så det var kul. Vad är det bästa med bröllopsparet? Att de alltid är snälla och bryr sig om andra. För det gör så vi. Mycket. Det gör faktiskt det. Ni är så goa tillsammans. Speciellt när ni skrattar och är glada. Kom alltid ihåg att kliva upp innan ni går och lägger er. Det kan ju vara smart. Och aldrig tjafsa. När ni är trötta. Det blir bara fel då. Jag önskar ett långt, glatt och tokigt äktenskap. Många lyckönskningar från Leif. Alltså Leffa. Mm. Min bror. Sen kommer en ifrån Basse. Saras andra bror då. 49 år. Han är fylld. Han är fyllt 50 nu. Ja. Eller var det förra året han fyllde 50? Nej. Då var det ju året han fyllde 50. Ja. Ja, så står jag precis. Hur känner du brudparet? Bror till bruden. Sen står det så här. Hemlighet bakom ett lyckligt äktenskap. Lyssna aldrig på din fru. Att vara kåt, glad och tacksam. Ett roligt minne, blankt. För att vi har liksom inte umgåtts på det sättet. Bästa stunden denna dag. Lekar. Vad är det bästa med brudparet? Där har han inte heller skrivit någonting. Men det är för att vi inte har kunnat umgås. Nej. På det sättet. Och då funkar det inte att man skriver heller. För det skulle inte jag heller klara av att göra i sådana fall. Nej. Ni är så fina tillsammans. Speciellt när ni skrattar. Kom alltid ihåg att pussas innan ni går och lägger er. Det är jag ganska ordentligt med, håller jag på att säga. Noga med. Ja, det gör du. Ja. Och aldrig bajsa när ni är kissnödiga. Alltså, herregud. Jag önskar er all lycka och ett långt äktenskap. Många lyckönskningar från Lina. Det var min brors dotter. Mm. Vad är det för folk jag har för bröllopet? Ni får ju... Om någon av er ser det här som alltså, har skrivit de här lapparna så skyller jag själv. sen har vi då våran vän Joel som är 23, kommer från Tranås. Det är vår kompis. Ja, det är våran, ja precis. Och det är ju Katarinas kille. Mm.
Hur känner du brudparet? Via Katta. Vad har han skrivit av dem? Hemligheten bakom ett lyckligt äktenskap. Var det själv. Ett roligt, härligt minne du delar med brudparet. Det stunder vi har umgåtts. Tranås. Ånge. Vi var hälsat på dem i Tranås en gång. Ja. Och sen har de varit hit och hälsat på oss några gånger. Det bästa stunderna denna dagen blir bättre och bättre. Då skrev han det här väldigt tidigt. Ja. Vad är det bästa med brudparet? Är ärliga och bjuder på sig själva. Nej, vi bjuder mycket på skärmen. Det är bara kolla på vloggan. Vad det är det? Ni är så underbara tillsammans. Speciellt när ni kelar. Kom alltid ihåg att duscha innan ni kelar. Och aldrig sova när ni är sura. Jag önskar er livslång kärlek. Många lyckönskningar från Cornelia. Det är klart att man ska sova när man är sur och bråkar med varandra. Fan, då är man ju trött. Det är då man ska få sova. Det var ett skämt. Sen kommer då Katarina. Som är Saras absolut äldsta vän. Ja. Tror jag väl? Ja. Mm. Ni har väl umgått sen barnsben? Ja. Ja, förutom Eva då. Men Eva flyttade ju härifrån sen. Alltså. Hon såg ut som Henrik. Ja. Men annars är det ju Katta. Ja. Ja. Hon är då 25, kommer från Tranås. Sen står det här då. Hur känner du brudparet? Bästa vän med bruden. Varför du inte bästa vän med mig i alla fall? Hemligheten bakom ett lyckligt äktenskap. Att lyssna på varandra, alltid respektera varandra, att finnas där vid den andres sida. Alltså Katarina, du skriver snyggare, vad fan du ritar, det kan du säga då. Ett roligt, härligt minne du delar med brudparet. Nyårsafton 2011 till 2012. Nyårsdagen 2012. Samt alla gånger vi har träffats. Vad gjorde vi nyårsafton 2011? Det var ju då det var den där festen. Ja, just det. Det var då. Den kommer ju den diskuterar vi aldrig. Det var den festen. Ja, det var den festen det. Bästa stunden denna dag. Då Sara och Gabriel sa ja till varandra. Ja. Mm, ja, jag kan nog hålla med om det. Ja. Mm. Bästa var nog fan, det får jag åka hem och lägga på soffan om jag ska vara ärlig. Ja. Jag var så trött och ja, jag var så slut. Ja, jag var så slut i kroppen. Det tog inte många minuter innan vi sov. Nej. Vad är det bästa med bröllopsparet? Det är sig själva. Och jag kan alltid vara mig själv när jag är med dem. Katta, du kan vara dig själv alltid. Var aldrig någon annan. Eller er andra också. Var alltid er själva. Det blir bäst så. Ni är så jä tillsammans. Speciellt när ni är wow. Kom alltid ihåg att skratta. Men sen har ni inte fyllt i någon mer. Nej. Jag önskar er lycka till i livet. Många lyckönskningar från Basse. Det är min bror alltså. Alltså jag måste åka och äsa på honom. Ja. Han är helt underbar. Underbar person. Jag har aldrig träffat honom. Jag har bara hört rykten om honom. Alltså ifrån Saras släkt då. Och han var precis så som de sa. När jag träffade honom på bröllopet. Ja. Han var helt underbar. Jag var till och med tvungen att krama honom. Så underbar var han. Och så rolig människa. Måste träffas alltså. Hoppas du ser den här videon. Måste träffas. Sen har vi en ifrån Frida. Som är då min systerdotter. Hon är 9 år tydligen. Kommer från Bräcke. Och hon fyller 10 år. Ja, det var ju ett år sedan då. Ja, men hon fyller 10 år. Det stämmer det ju. Hur känner du... Oj, ursäkta. Hur känner du brudparen? Gabriel är min morbror. Hemligheten bakom ett lyckligt äktenskap. Snälla systerbarn. Ja. Mm. Snälla systerbarn. Ja. Hon var 9 år. Ja, jag tänker bara på om det var något annat hon menade. Men nej, jag vet inte riktigt vad hon menade där. Sen har hon inte fyllt i de andra två. Men däremot står det här nere. Vad är det bästa med brudparet? Gabbe är rolig.
Och det tycker hon, för hon tycker jag är... Jag busar ganska mycket med henne när vi träffas. Ni är så galna tillsammans, speciellt när ni är på högvarv. Kom alltid ihåg att vara lugna innan ni brusar upp. Och aldrig bråka mer än på skoj när ni är normala. Jag önskar er en underbar framtid. Många lyckönskningar från Joel. Vilket var min kompis Karl. Mm, Katarinas Karl. Ja. Som dessutom ska gifta sig. Mm, nästa år. Så nu ska vi bereda. Så är det deras tur. Usch, jag har så mycket att göra. Eller är det eran tur? Jag har så mycket att göra inför det. Jag ska både vlogga och vi ska spela in och vi ska fota. Mm. Vi har och redigera videos. Ja. Det är mycket att göra, då ska ni veta. Så att, ja. Sen kommer en ifrån Claes. Och han kallas även för Buffe. Så Buffe, det var de här namnen ni, ja, det var de här namnen som blir problem. Buffe och Basse. Det var många som hade problem med det på bröllopet den här dagen. Satsen, ja. Och han är då 37 år och kommer från Ljungby, där som jag då växte upp. Så det här är alltså min barndomskompis. Mm. Eller barndomskompis. Vi har känt varandra i sen jag var 15. Och jag är 36. Jag är 20 år. 21 år. Och vi har känt varandra så länge. Mm. Och du är så gammal. Ja, tydligen. Hemskt alltså. Hemskt alltså. Och det är precis som han skriver här. Hur känner du brudparet? Gabbe träffade jag för länge sedan och vi blev goda vänner. Och det är vi än idag. Ställer alltid upp för varandra. Det är 100%. Hemligheten bakom ett lyckligt äktenskap. Förlåtelse, gemenskap, kärlek, ömhet, tillit och massa bra film och serier och mys. Vi tittar inte på så mycket film och serier. Vilket vi kanske egentligen vill, men det blir inte av. Jag har ingen ro i kroppen av att sitta så här. Nej, men vi har pratat om att titta på en del filmer. Men, liksom... men vi har ju inte samma filmintresse heller. Hon vill kolla på liksom 50 Shades of Grey och såna här grejer. Nej, vi har ju några filmer som vi vill, ja, se. Jo, ja, ja. Men vi gillar ju science fiction och sånt. Gillar vi bägge två och såna här. Och vi är typ War of Z-filmer, sånt. Eller så här apocalypse-filmer och så här tittar vi ju gärna på tillsammans. Men så här, tjejfilmer vill inte han titta på. Nej, och hon vill inte titta på killfilmer som typ Transformers och såna här coola filmer. Mm. Nej, istället ska man titta på såna här tråkiga filmer. Mm. Och serier, där tittar vi på helt skilda grejer. Ja. Du tittar ju mera på det här, jag tittar mer på reality-serier som typ Mythbusters, Top Gear, sånt istället. Och du tittar ju på Grace and Crappen. Nej, Grace. I alla fall, jag ska läsa klart det. Det här blir en lång vlogg, tro mig. Men det får ni fan stå ut med. Kanske blir delat i två delar. Vi får se hur vi gör. Ett roligt och härligt minne du delar med bröllopsparet. Utsikten från berget. Och helikoptern som flög under oss. Och Sveriges mitt. Ja, det var på mitt. Sveriges mittpunkt, ja. Yes. Ja, vi var där. Ja, Buffy sprang upp i tornet. Ja, och det är även då Claes som kommer att bli gudfar till Zelda. Den här lilla tös. Faktiskt. Mm. Som kommer att döpas den 11 november. Ja. Kommer hon att döpas. Det är mer än en månad. Mm. Det bästa stunderna denna dagen. Ja, femkampen och utfrågningen och sågen. Sången. Eller? Den måste ju stå sången. Ja, det tror jag. Mm. Jag tror jag vet vad han tänker på. Vad är det bästa med bröllopet? Bröllopsparet, förlåt. Att ni alltid är själva. Och hur lång tid eller distans det än är mellan oss, så är det alltid samma fina människor. Och det måste jag säga om dig och Jill också. Att det spelar ingen roll hur långt ifrån varandra vi än är. Vi vet vart vi har varandra. Och det spelar ingen roll om vi inte pratar med varandra på ett halvår. Så kan jag plocka upp telefonen och ringa och så vet jag att han ställer upp. Mm. Det är därför man blir gudfar också till mina föräldrar. Mm.